Det kan bli en med... Jag tror det är rök faktiskt. Jaha, ja, så det där, men jag tror det är vårt loop som vi ska lägga på. Nej. Nej. Landar de på mina? Eller kör de in i något? Adam Bertil är på strong. Ja, vi springer dit så. Han tar att jag borde vara ambulans eller? Ja. Jag ser helikoptern i luften. Ja, de landade i minfältet antar jag. Från honom där till riktigt eller? Bra jobbat. Ja. Och till rätta på honom. Ja, föga förvånande. Eller körde på så låg höjd så de fick en hoppmin här uppe i landningsstället. Det verkar vara mycket sekundär. Ja, jag tänker nog inte gå ner detta, men är det talat? Vad fan. Vi har ju en hel grupp där nere. Man, 100 meters front. Ja, det är så. Man ser fan mina på backen överallt. Åh, helvete. Det där var inget roligt. Springer som yra höns. Kolla, du springer runt som yra höns där. Boom. Nästa. Ja, oh, lite tragikomiskt faktiskt. Ja, man såg verkligen så 50 miner över hela backen. Ser fortfarande 1, 2, 3 miner. Ja, värst var det när... Oh, en nu. Ja, den mega-explosionen. Ja, hur många miner var det? Typ en 10 stycken eller? Ja, något sånt. Och sen helikopter i luften för mig. Snart kommer den rasa ner också. Ja, och så bara boom. Sen verkar det vara ett vrak, tror jag. Ja, det. Ja, eller inte ett vrak, den är väl bara typ skadad. Ja, den är utgråd, fast jag alltid tomma fordon i sig. Ja, ska vi... Farligt där nere. Ja, nej, de förklarar sig själv tycker jag. Var nog tillräcklig annan hjälp. Det var en sjukvård som stod. Det var nog två sjukvårdare tror jag. Det är ju han grå snubben och så någon till som är nere tror jag. Frågan är, landade han där eller körde han på för låg höjd? Ja. Det här är debriefen. Oj, nu har man därför en helikopter, ja. Marken. Ja, men det var ju... För det här kommer ju undsättningen från andra hållet, så... Med två medics. Till... Ja, men kan ni kunna stå och skratta åt.